När vilda djur skadar sig ute i naturen har de alltid lite svårare att få hjälp än till exempel husdjuren som bor hemma hos oss. Här på Åland är Pernilla en av dem som hjälper vilda djur som har skadat sig att återhämta sig. Och hon har haft allt från en havsörn till ekorrar till en säl hemma hos sig. För tillfället bor den 12 veckor gamla uttern Ossi hemma hos henne. I det här fallet så var det en sen augusti kväll som en kvinna var ute på promenad längs en bilväg, och där kom Ossi springandes och liksom började jaga henne och pep. Utterungarna är sådana att om de är liksom i nöd så söker de sig till människor. Så han var säkert ganska liksom uttorkad, trött, utmattad och fattade ju inte alls vad som hade hänt. Ossi hade vätskebrist och mask i magen, men efter några omgångar av vård så började han bli bättre. Han verkar vara ganska fäst bokstavligen i dig. Jo, de blir väldigt fästa vid den just när de är så bebisar. Och uttrarna är väldigt liksom beroende av social stimulans. Även om djuren, de vilda djuren kan präglas av att ha kontakt med människor under en rehabiliteringsperiod till exempel, så deras instinkter sitter ju fortfarande kvar. Pernilla har också rehabiliterat en utter tidigare. För några år sedan räddade hon uttern Otis. Både Otis och Ossi har fått mycket uppmärksamhet och blivit riktiga TikTok-stjärnor. Ju äldre han blir, desto mindre sociala interaktioner kommer han och jag ha. Det är nu liksom så här i början som han är väldigt beroende av det, så då spenderar jag mycket tid med honom. Men om några månader så då kommer han bo enbart utomhus och jag kommer bara gå dit, prata med honom lite en gång per dag och mata honom. Utöver det så kommer han vara för sig själv liksom. Sen kommer vi att släppa ut honom. Vi har inte bestämt var det nu, men förhoppningsvis på ett ställe dit jag kommer kunna åka sen efteråt och se att han är kvar, att han mår bra och sådär. Han är så mjuk. Ja, de känns jättemjuk. Som ett gosedjur alltså. Det är överraskande. Jag tänkte att han skulle vara stäm. Ja, precis. Ja, nej. Pernillas tips om man råkar stöta på vilda skadade djur är att inte släpa hem dem i onödan utan höra av sig till en vilt rehabiliterare. Om det inte handlar om nödfall där man ser att djuret behöver akut hjälp.